Angelica, engagerar du dig i studentlivet? Ja, det gör jag. Jag sitter i 2 olika styrelser och sen så engagerar jag mig också i kåren så att jag anordnar det här vårens fullmäktige faktiskt, vilket är väldigt spännande. Du då, Lena? Ja, jag engagerar mig främst i 2 grejer. Dels är jag med i ett nationsspex där vi sätter upp våra egna teaterföreställningar med mycket musik och humor och sådär. Och utöver det så är jag också aktiv i studentradion där vi får sända våra egna radioprogram. Ja, gud vad roligt. Och det här är ju bara ett fåtal av grejerna man kan engagera sig i. För vi engagerar oss främst i så här studentkårer och i nationer. Ja, och sen så kan man ju engagera sig i extremsporter eller bara en stickningsklubb. Det finns ett väldigt brett utbud av vad man vill göra. Och det finns någonting för alla. Ja. Och om det inte gör det så är det jättelätt att bara skapa en egen. Ja, skapa en egen förening och hitta andra likasinnade och få hänga med. Precis.